Vad säger du, Liam? Va? Vem pratar du med? Va? Oj! Va? Blir du fyra månader idag? Ja. Du är stor pojke. Va? Ska du leka med Ankan? Hej! Hej, Liam! Åh! Den är rolig den. Ja, den är rolig den. Va? Jaså, är det busigt nu? Va? Mammas lilla stjärntroll. Liam. Hallå. Hej. Va? Alltid ett leende på läpparna. Ja. Va? Är det Ankan? Va? Är det Ankan? Ja. Ja. Va? Det är mammas bus. Är det mammas bus? Är det mammas bus? Ja. Det är mammas älskling. Ja. Vad säger du? Vad säger Liam? Vad säger du? Jaså, jaså. Är du skicklig? Kille, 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 kille. Kille, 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 kille. Kille, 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 kille. Inte skicklig idag. Hallå, Liam. Prata Anka med dig, Liam. Hej, hej. Titt, titt. Titt, titt. Va? Åh, det är så bra. Va? Kan vi säga hej då? Hej då! Och så vinkar vi.